Tjenare. Årskort 1904 har du vunnit. Är det sant? Det är sant. Häftigt. Och jag har kortet här framför mig och det är skitsnyggt, kan jag säga. Ja, wow. Ja, tack så mycket. Det är ju nära bara att bli uttryckt av dig. Det är otroligt glädjande för mig och ringa dig, kan jag säga. För alla ni som har köpt årskort och i synnerhet du i det här fallet då, är vi mycket tacksamma för att ni har gjort det, för ni betyder väldigt mycket för IFK Göteborg och jag hoppas att ni fortsätter att göra det, och för din del så har du all anledning att fortsätta göra det med tanke på det här priset, tänker jag. Ja, jag hade gjort det då. Det är bra det också, men det är fantastiskt kul. Jag ville bara ringa upp och säga stort grattis och tack så mycket till just till dig. Tack så mycket själv. Ja, men vad bra då. Ha en grym eftermiddag. Detsamma. Tack. Ha det fint. Hej.